Det vi ska göra nu är att vi ska gå in här i huset, här är vi, och vi ska svara på lite frågor, och det kommer vara jag och alla andra huvudskådespelare. Någon av... Gärna. Eller jag. Jag har aldrig varit i tid, så jag vet inte. Jag har aldrig sett en... Jag har aldrig kommit för sent. Nej, men då gärna. Jag har aldrig heller kommit för sent. Alltså till skolan aldrig, men... Eller hur? Aldrig till inspelningen. Jag har aldrig kommit för sent heller. Okej, vi två då. Vad snackar ni om? Nej, men ta det bra. Jag svär, det är du. Spik. Att ta första steget och söka in. Våga typ. Nej, men var inte blyg. Alltså, du ska tänka på att det är skådespel. Alltså, det innebär det att vara en skådespelare. Alltså, det är mycket, mycket mer än vad man tror. Alltså. Yeah. Tycker jag. Ja, men typ att veta sin karaktär. Mm. Att skilja på sin karaktär och sig själv. Typ. Mm. Ja, verkligen. Jag och Carl och Fabbe, vi var i, vad heter det, i Stockholm. Så vi varit med varandra typ en hel vecka och bara haft riktigt roligt och skrattat hela tiden och skämtat. Sen när vi kom på platsen och skulle spela in, det var som... Alltså, jag kunde inte skilja verklighet från... Alltså, jag var inte inne i min karaktär. Så jag skrattade jättemycket i början av säsong 2. Hur kommer du på allt? Hur, varifrån får jag var du allt? Allt ifrån. Allt. Den lilla frågan. Nej, men allt är ju självupplevt. Ja. Jag vet inte vad det där betyder. Hon har upplevt allt själv. Hon har upplevt allt själv. Speciellt asylmuslim. Ja, nej, men det är en bra fråga. Jag har researchat rätt mycket innan, träffat supermycket ungdomar, pratat, djupintervjuat, det vill säga djupintervjuat, då menar jag att jag har frågat om livet och allt möjligt. Liksom. Sen så har jag då suttit och skapat era karaktärer. Alltså det finns en karta av varje karaktär, att så här, det här är liksom Nadine till exempel, det här är Safira. Och så har jag haft dem framför mig innan jag hittat på själva storyn. Va? Så jävla sen. Sen kan man vara. I'm fucking here. Tjena. Hallå. Vad jävlar. Vad fan, fanns det någon fråga eller? Min karaktär är lik mig. Oj så. Jag har försökt komma så nära som möjligt, men jag vet inte. Jag stammar inte så där mycket i vanliga fall som jag gör. Nej. Du är en riktigt grym skådisk. Ja. Tack ska du ha. Jag får fråga en sak. Om du fick ta en annan roll i festen, vem hade du velat spela? Vilken du vill.